Hej och välkommen till en ny serie om reklamationsrebellen. Jag kommer hålla i en rad filmer där jag kommer läsa upp beslut som har tagits hos reklamombudsmannen. Ni kommer få lite bakgrundsfakta och så få veta vad reklamen handlar om. Och så kommer ni få rösta så får vi se hur duktiga ni är. Sen kommer vi också ta då och gå igenom hur faktiskt reklamombudsmannen har resonerat. Och vi kommer gå ut hårt med ett ärende som kallas för schyssta meloner. Jag vet inte om ni ser bilden här ganska bra, men det är ju då alltså två stycken kvinnor som håller meloner i brösthöjd ungefär. Och så har ju då Citygross skrivit: tjejerna i frukten erbjuder schyssta vattenmeloner för endast 14,95. Välkommen till vår fruktavdelning. Då är det så här att den anmälda reklamen, det här handlar om reklamen, är ett inlägg som har publicerats på Facebook-kontot Citygross. Inlägget består av bild och text. Överst i reklamen står texten: tjejerna i frukten erbjuder schyssta vattenmeloner för endast 14,95. Sen är det lite emojis. Erbjudet gäller veckan ut. Under texten syns en bild som visar två leende kvinnor som i brösthöjd håller två vattenmeloner vardera. Melonerna är vinklade mot kameran med den delen där skälken har suttit. Kvinnorna är klädda i mörka pikétröjor och beige västar. Framför kvinnorna syns flera vattenmeloner staplade på hög. Bakom kvinnorna syns kyldiskar och olika livsmedelsprodukter. Högst upp i vänstra hörnet syns annonsörens logotyp. Reklamen har publicerats internt hos annonsören. Och sen är det då anmälningen som är så här. Enligt en anmälare försöker annonsören marknadsföra sina varor genom att sexualisera sina anställda. När annonsören skriver schyssta vattenmeloner menar annonsören schyssta bröst, vilket blir extra tydligt eftersom de kvinnliga butiksbiträdena på bilden håller upp två meloner var framför sina bröst. Melonerna hålls dessutom i en sån vinkel att platsen där skälken suttit ska se ut som bröstvårtor. Enligt den andra anmälaren är reklamen sexistisk, unken och inte lämplig eller relevant. Det är alltså flera som har anmält den här reklamen till reklamombudsmannen. Och annonsörens yttrande, alltså då Citygross, de har skrivit så här: enligt Citygross Sverige AB togs inlägget bort kort efter att butiken publicerat det. Innehållet strider mot annonsörens värderingar. Och sen är det då reklamombudsmannens bedömning som kvarstår. Så att nu får ni ta och rösta, så kommer snart filmen med reklamombudsmannens bedömning.